skiten har börjat. Folket har fullkomligt väller in här. De kunde inte bärga sig. De kom nästan en hel timme i förväg för att få komma in här ikväll på Woman in Red. Här sitter vi och blir fixade och stylade. Hur känns det för dig, Mahan? Det känns jätteroligt. Jag är faktiskt nervös. Jag ska sjunga snart. Vad är det som känns nervöst för dig då? Möta publiken har du gjort och få på betydligt större arenor. Vad är det som är nervöst? Det är att det är en publik som är nära och som, där alla har hjärtat på rätt ställe. Det hade de tidigare också. Mm. Men nu är man lite mindre och man känner av de bultande hjärtarna. Lite mer och även mitt, tror jag. Hjärtarna bultar här. Alltså, vi får ju förklara lite att Woman in Red, alltså, det är en välgörenhetsskala. 1,6-2,6 miljoner klubben som kör den här för 9:e året i Sverige. Och för min del är det tredje gången som jag är med och bidrar till att producera denna och även kvällens konferensier. Och jag är så glad för startfältet jag har fått i år. Bland annat med dig, Mahan. Vi träffades ju på Mello här för bara ett kort tag sedan. Så jag tycker det var jättekul att du ville ställa upp och komma hit ikväll. Men du har ju kollegor i branschen. Victoria Tolstoy är också här. Och vi har, det är en massa bra föredragshållare också. Huvudstjärna för kvällen, det är ingen mindre än Renata Klumska. Och hon ska ju åka ut i rymden här nästa år. Och det är ju en otrolig upplevelse som jag är så nyfiken på att få höra mer om. Sen kommer det Lasse Gustafsson, brandmannen. Han ska beröra en mans hjärta. Så det ska bli intressant att få höra vad han har och berätta om det då. Åh gud, vad är det mer? Just nu så håller modevisningen på att genrepa för fullt. Har du sett någonting? Jag har sett de underbara, vackra männen och kvinnorna som går där. Snyggt hår, snyggt smink. Man blir så här, åh vad kul. Det är ju Larsson och Lange som håller på här nu. Ja. Får vi tillägga som sponsrar med och gör oss fina. Och makeup store. Ja, och väldigt snygga kläder som kan visas upp. Så man är så här, snyggt, det är härligt. Det är det jag kan säga om det. Och fullt med hundratals människor där ute, för vi har gått om utställare också. Många som står där ute med massa härliga produkter och hälsa och skönhet. Och, ja, det är en ganska bra mix på utställarna i år, måste jag säga. Så att, där är någonting för alla. BMW här med en liten läcker bil. Man kan faktiskt vinna en helg, en weekend med en fulltankad BMW. Och ja, det är så mycket mer lyxiga weekends och mat och spa och skönhetsbehandlingar och middagar. Ja, det är grymt. Jag har mycket. Väldigt bra kan jag säga. Väldigt, väldigt bra. Tack snälla. Ja, jag har jobbat dag och natt i ett par månader nu för att få ihop det här. Och ja, som sagt, de ska äta och mingla och dricka gott. Sen tror jag det blir lite klackarna i taket sen också ikväll. Då hänger vi med ut på efterfesten sen. Ja, om ni spelar låten Aleo så kanske jag är med. Det är klart att vi spelar låten Aleo. Tack snälla, man. Tack.